Nu är vi klara för ATV-körningar. De här jävlarna ska vi... Det är kul. Ny dag, vi är inte bakis. Nikolas jättefint igår. Och så efter vi kört av det. Så det är rafting. Jag älskar rafting, det är så jävla nice. Jag har inte prövat det förr. Nej. Kommer väl till att vända upp utifrån sovbåten. Jag hoppas det. Blir det bra dag? Ja, det blir en härlig dag. Bra dag. Nej, det är bara att haka på helt enkelt. Oj, här kommer lite hund också. Hej! Oj. Ja. Så nu blir det ATV här. But the important, please follow the instructor in the front. Halvveis. Halvveis. Gruppa er rolig forlatt. Ditcha-gruppa. Ditcha-gruppa. Det var det beste du gjort for det. Faen hvor mye det var lurt. Jeg må spørre om det, var det ikke det? Skjelte ut han. Ja, nå har du skjelt ut han. Det gikk for sakte, det ikke min feil. Jeg bare konsentrerte fakta. Du har ganske mye dritt i ansiktet. Ja, tror jeg. Har jeg det? Litt sånn i øre og litt sånn, ikke så mye trinne. Ja, det bra. Nei, men det var veldig gøy. Så, positivt nå. Cheers. Var det gøy? Du litt møkkete. Ja, det litt møkkete. Good trip so far. Okej, okay, så vi har överlevt fyrhjulingsåkandet. Och nu ska vi på rafting. Kommer det jävligt kul, tror jag. Check den näsan på det där. Se på näsan min, då! Jävligt bra. When in Bali. Ja, det blir bra. Så, följ med. Thank you.
raftandet här mitt i ån. Det är jävligt kul så nu i alla fall. Vi ser om dina filmer för att du går från i död. Men det löser sig. Livet är bra i alla fall. Riktigt nice. Slutet gott, allting gott. Tomt för batteri. Nu är det Monkey Island. Eller vad fan det är. Monkey Forest. Håll på brillorna. Här ska vi bara hålla på allt egentligen. Så jag vet inte hur mycket jag tror att filma. Vi får se. Men fan hur länge vi har hållit på idag. Vi är slitna. Jag tror vi har hållit på i snart 8 timmar. Somnade efter 2 sekunder i bilen. Ja. Men vi kör på.